Då ska jag visa hur man gör en kontaktkarta i gratisprogrammet Picasa. Picasa kan du leta och hitta på internet. Bara gör en sökning efter PICASA och ladda ner och installera. Och vi börjar med att importera fotorna. Och då gör man antingen så att du kopplar in kameran direkt med en sladd till datorn, eller så tar du ut ett minneskort och stoppar i datorn där. Det spelar mindre roll hur man gör. Sen går man till importera. Och sen så skriver jag ett mappnamn för de här bilderna. Bara så att det heter någonting i datorn. Jag skriver klassen här. Och så kan man välja vad man vill ska hända efter att bilderna har kopierats. Och jag väljer att låta det vara på rör inte kortet. Och sen trycker jag importera alla, för jag vill ha in alla bilderna. Och då kommer de att komma in i datorn och den här mappen, klassen, kommer att skapas. Och sen syns bilderna här. Vad jag först gör det är att jag under bilden skriver namnet. Så att man tar ju studenten med en namnlapp. Så jag skriver Nils Bark på detta. Denna bilden, och sen har vi en kille här som heter Egon Whiskas. Jag skriver in det. Lite märkliga namn här. Jag fortsätter hela vägen. Så. Jag gör det direkt under bilden bara. Och den sista här, jag har ju bara 5 studenter. Sådär, färdigt. Och sen så, för att bilderna ska synas lite bättre och man ska slippa den här namnlappen, så kan man beskära dem. Så man dubbelklickar på ett foto, så klickar man på beskär. Och så kan man välja 10x15. Det är en bra beskärning. Det spelar inte så stor roll faktiskt. Och sen så beskär vi så att man endast får i huvudet. Och det gör jag bara genom att dra med muspekaren runt. Man börjar här uppe till vänster och drar neråt så man får en markering runt. Sen kan jag flytta den här markeringen om jag vill. Det blir bra. I verkställ. Så går jag vidare på nästa. Beskär. Så. Verkställ. Ni ser att jag går till nästa bild genom att klicka på pilen här uppe. Beskär. Dra ut. Den blir lite stor så jag minskar den igen. Så. Verkställ. Beskär. Verkställ. Trevlig student där. Då tar vi nästa bild. Beskär. Dra ut och flytta runt lite. Och verkställ. Så, då har vi nu beskurna bilder på studenterna. Och sen så ser jag till att ingenting är markerat här förutom att jag har hela klassen här, mappnamnet till vänster markerat. Här ser man också vad som är valt. Här står valmapp 5 foton. Då vet jag att de här är valda. För jag behöver ha alla bilder valda när jag gör en kontaktkarta. Så går jag upp och klickar på mapp. Skriver ut kontaktark. Och så är det färdigt. Skulle det vara så att bildnamnet inte syns under, så beror det på att det inte är valt. Och då går man in på kantlinjer och textalternativ. Och ser till så att det är valt bildtext här. Så klickar man på OK så kommer bildtexten att komma upp. Sen är det bara att klicka på skriv ut. Och är det så att man har många studenter så förmedlas det automatiskt på flera sidor. Så lycka till!